Du kära lille snickerbo, här kommer jag igen. Nu är det bråttom kan du tro, nu är det klipp igen. Snickerbo hoppaller rå, snickerbo hoppaller dig är bra. Hoppaller rå för stackars mig, hoppaller dig. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, Karlsson, hoj här kommer Karlsson. Karlsson, Karlsson, ingen faktiskt, ingen annan. Jag är brun om bina, precis som det ska vara. Och därför vill jag sjunga att bruna ben är bra. Och jag har nya fräknar och prickigt sommarskinn. Och därför vill jag sjunga att sommaren är min. Farbror Mälke? Ja. För att du ska ha något roligt. Det var bussigt av dig tycker jag. Det tycker jag. Här kommer jag. Hon är snabbare. Hon är starkare. Jaha, då kanske vi ska ta och gå. Hon är påhittigare. Pippi Långstrump är tillbaka. Vad bra! Och den här gången är det vinter i Villa Villekulla. Pippi tänker lära lilla gubben att åka skidor. Glöm inte nu! Ha raka ben! Men det går inte riktigt som hon hade tänkt sig. Oj, Pippi! Det var så sant. Jag har aldrig lärt honom hur man stannar. Men jag borde nog se efter vart han tar vägen. Tjoho! Plötsligt hamnar de mitt i en skidtävling. Där stöter de på en mystisk figur. Se upp! Och vad är det du forskar med då? Syns inte det? Jag är en fotspårsontologist. Som letar efter ett konstigt otroligt djur. Alldeles otroligt! Förstår du att jag har just upptäckt ett nytt djur? Jag kommer att bli berömd! Och de här skogarna blir berömda! Det vore väl synd. Det är så trevligt som det är. Men vem bryr sig om fotspår när det är julafton? Varför kan du inte fira julafton hos oss, Pippi? Det är så sorgligt att du är alldeles ensam. Men det är jag inte. Glöm inte lilla gubben och en Nilsson. Om jag firar julafton hos er så blir de ensamma. Det är ett riktigt äventyr att hoppa på min säng. Sen tar jag med herr Nilsson och lilla gubben på en sväng. Jag kan dansa skottis, sånt piggar alltid av. Jag kan skura hela golvet, äta pannkakor ger hopp. Vi kan alla stå på händerna, jag göra vad vi vill. Villa Villa Kulla väntar på oss. Vad ska jag göra nu? Vad ska vi göra nu? Vad ska jag göra nu? Vad gör jag nu? Vad ska jag göra? Följ med på ett roligt och spännande äventyr. Pippi Långstrump, vinter i Villa Villekulla. Ingen groda. Och han kan det här, kan du göra det? Och han kan det där, det klarar ingen katt vad jag vet. Vill du ha en hund, ha en hund, ha en hund, ha en hund. Som kipper, som kipper vår hund. Ja, det där var en groda det.